På händer. Ulf, vad som hände? Ja, hon föll ihop. Jag stod och skar kött och sen pratade vi och sen bara... Jag tror att jag går hem, Katrin. Och vilar lite grann och så tar vi nya tag imorgon. Eller hur? Mm, gör det. Du, är du okej? Så kan man gå ut på stan och så kommer man fram till folk och säger: du tror inte någon vet vad du har gömt det där liket här. För jag menar inte tillräckligt många, så att till slut så stöter man på någon som verkligen har mördat någon och gömt en kropp någonstans i biblioteksfacken. Men samtidigt ökar ju då risken för att... Bättre idag? Vänta, du kan packa tätare. Håll den här. Det är mycket bättre. Så.
packar verkligen jättebra. Du packar ju bra så här. Hörru. Nej. Nej. Ja. Ja. Vad gör du? Herregud, Katrin. Du, alltså uppriktigt sagt, jag förstår inte det. Du har varit konstig hela veckan och... Du, jag menar, vi har faktiskt gjort... Vi har gjort allting. Och så håller du på som att det... Som att... Ja, men kan du inte ta ett avvisande så tafsigt? Men då ska du faktiskt inte komma stickandes med dina grejer heller. Så har det hänt någonting? För jag förstår faktiskt inte... Nej, det är just det att du inte förstår. Om någon någonsin skulle förstå mig, förstår du hur mycket Ulf, jävla enkel den här världen skulle vara då? Fru Lang, förlåt, jag... Jag hörde ljud ifrån er lägenhet igår. Ja, du menar dunkandet. Ja, det är något med rören, det är något fel. Har ni pratat med värden? Tror säkert att... Nej, alltså det är en jättebra idé. Jag ska göra det, men jag måste prova först själv om det går att fixa. Så annars slår vi att ringa. Thank you.
Katrin? Katrin? Hej. Jag blev förvånad att du ringde, men glad. Jag vet inte hur många födelsedagar jag har missat. Så den här är till dig. Tio. Va? Som du har missat födelsedagar. Ja. Det är så många. Tiden flyger. Apropå det, om du hade ringt en dag senare så hade jag varit på väg till Tokyo. De ville ha någon rådgivning. Fackföreningsstrul. En sak som jag... Jag visste inte vem jag skulle vända mig till. Det är press och stress hela tiden. Innan dagen startar man upp något, andra dagen lägger man ner något. Ett evigt. Jag behöver hjälp. Hjälp? Ja, det är väl sånt pappa gör. Vad var det där? Vad är det som låter? Är det grannarna? Ska jag snacka med dem? Nej. Vad håller du på med? Är det någon där inne? Vad är det som har hänt? Det var 6 dagar sedan. Nej, 7. Jag har vädrat. Jag ska precis stänga dörren innan jag lägger mig. Jag hinner inte stoppa honom.
Vad ska du göra med kniven? Lugna ner dig nu. Vi kan säkert hitta en rationell lösning på det här. Vi ringer till polisen så löser sig allting. Jag har försökt hitta en rationell lösning hela mitt liv. Vad fan håller du på med här egentligen? Jag fattar över att jag inte kan döda honom. Jag kan inte ta livet av honom. Titta på dig. Du är klädd för att döda. En liten människa som förlorat rätten till sitt liv. Du har gjort det förut. Jag var förvirrad, Katrin. Efter att din mamma hade dött. Jag ville ingen illa. Och jag slutade ju. Jag förstår inte hur du ens kan försöka försvara dig. Och honom, försvarar honom också? Förlåt, Katrin. Jag har dödat någon.